tillräckligt så mycket för svensk damhockey om de hade hamnat i A-gruppen. Slippa möta Kanada eller USA i kvartsfinal. Det hade ju varit hur fint som helst. Fast den här matchen har blivit mycket mer intressant än vad jag tror. Ja, verkligen. Måste jag säga att det tror jag inte på ett endaste dugg. Nej, Kanada brukar ha den här. De kommer säkerligen att få in en puck, så känns det ändå. Men jag tycker att de jag känner inte riktigt igen dem. Deras effektivitet framförallt och sättet de spelar. De är inte inne i den här berömda zonen i mitten. Åh, nu ska vi se. Vilket läge. Åh, vilken räddning utav Brännli. Det är O'Neill, den vindsnabba, som är framme. Nej, måste jag säga, får du ursäkta, det här är den främsta målvaktinsatsen hittills i turneringen. Ja, Emmas prestation är i alla fall hittills på andra plats. Det kan ju vara så här att det rasar in en massa mål till slut. Men hon står emot och har gjort ett flertal räddningar som är av högsta klass. Ja, de gör ett bra försvarsspel. De ligger fem stycken i bild hela tiden. De låter dem ha backarna, men i och med att de inte använder backarna Kanada hela tiden så blir det tajt där nere. De kommer inte in i mitten där de behöver vara. Inte offside. Nu är det ju jobbiga byten som väntar här för sig del och går pucken lyckligtvis för deras del över sargen. Och så kommer det där för deras del, det där långa avbrottet, räddningen från Brännli. Wow! Jag hoppas verkligen att de visar den här under icebreaket. Egentligen skulle vi haft ett paket på henne, ett tv-paket här med alla hennes räddningar. 21-4 i skott och ett flertal har alltså varit av högsta klass. Och redaktör Thunander berättar om att vi tar det i pausen. Ja, då har vi ett egen klipp sådant. Annars är vi ju så här att vi får produktionen av TSN. Ja, det är en häftig insats av Schweiz. Ja, jättebra. Jag är nog mer egentligen besviken generellt sett på, om man nu kan vara det, på Kanadas spel. Kanada brukar ju ha ett väldigt tydligt spel som man känner igen. Det har ju också gjort många kris med, där man kan se redan i ingångarna att de söker sig som... vi känner liksom igen det. De söker sig in på mål. En, två spelare, tre, puckar in. Jag känner inte igen Kanadas spel faktiskt. Så det är väl det som gör det svårt att förstå riktigt. Om de har förändrat sitt sätt att spela. Där. Eller om det bara blir så. Alltså att de får inte till det bara. De har dålig effektivitet. De tror inte på sig själva eller någonting. Jag vet inte. Något har förändrats för att Kanada spelar den här turneringen. Jag tror att de har vunnit för mycket. Det är inte alltid lätt att ta mot de här som de förväntas vinna enkelt mot. Nej, men jag tänker att om de gjorde det innan så var det ju värsta wake-up-callet när de mötte Sverige. Höll på att åka ut i kvarten mot Sverige. Nu borde de ha lärt sig läxan, så att jag tror att det kanske är något annat. Okunskap har jag svårt att tro att det är. Och där kommer det att man målet till slut. Frågan är om de kollar offsiden på den här. En misstänkt offside, 1-0 för Kanada. Det är ett väldigt vackert mål som görs 8:54 kvar av den andra perioden. Det är Fillier som gör målet. Offside, frågetecken. De missade faktiskt en offside tidigare, om mina ögon stämde. Kolla här då, ska vi se vad du uppfattar på den här. Nej, det tror jag inte. Jag skulle vilja ha den från en annan vinkel. Ja, det är den här kedjan som jag tycker levererar med Nurse och Fillier. Nu har Nurse varit den som mest har stått ut, men Fillier är ofta en spelare. Hon har ju hon gör mycket mål, den här tjejen. Gör mycket poäng. Är den här framtida stora stjärnan, tror man, i Kanada. Och är för alla i Kanada, ni som har varit där också. Det är en fantastisk hockeynation på det sättet. Alla är verkligen intresserade. Ja, det är de.